Nu får jag visa dig hur man gör sin egna fidgetspinnare. Först ska du finna dig en filmen från bookatjej.f och klippa den ut. Jag får välja med hesa. Så ska du teckna dig av ett special papp. Minst att jag mest i min. Nu har jag klippt alla lådor som jag ska bruka. För att göra ett hål så brukar man först en nål. Och så för att vika hålet så brukar man en tandsticka. Nu får jag visa dig hur man sätter allt samman. Till det ska du bruka en limpistol eller lim. Och trutjar 1 kronor eller trutjar knappar. Lägg 1 kronor och för att veta vad du ska lima där. Nu får jag vilja sätta skivorna fasta. Ska man klippa spurska ändan av tandstören, bara en minut. Sen ska man köra tandstören i en skiva. Så körer man det nog så längt ut ändan. Och så limma. Så ska man låta det torka. Och så kör man det av fidgetspinnare. När man är korsat så ska man anse efter eller innan ett plås till fidgetspinnare och snurra runt. Och så limmar man.